Jag tror att... Jag vet inte vad det roligt är, det är Windbreaker. Nej, fan. Riffet till låten kom till i alla fall i Thailand. Jag satt med en akustisk gitarr. Sen varför den vart att heta, alltså en låt som heter Windplayers. Och sen tänkte vi såhär, vad fan ska vi heta? Vi hade en cumulus, alltså Morn. Och vi tog, tänkte vi spelar den här låten Windplayers. Ah, det måste heta Windplayers. Spelar ni en Windplayers här också? Nej, kanske inte då. Jag vet att du gör den bra. Okej. Är ni beredda för The Windplayers? Ja! Big hand! Come on!